Hey, ich heiße Gunhild. I'm what you'd call a polyglot. Poliglota è una denominazione greca per una persona che parla molte lingue. He vivido in Alemania, Italia, Argentina, Inghilterra e Suecia. C'est pour ça que je parle l'allemand, l'italien, l'espagnol, l'anglais, le suédois et un peu de français. I världen talar de flesta minst två språk, sitt modersmål och engelska. Men det finns de vars språkintresse överträffar det vanliga. De kallas för polyglotter. Idag har internet gett världens polyglotter nya plattformar. På sajter som YouTube och Facebook träffas polyglotter och visar upp sina språkkunskaper. Mest känd är tonåringen i New York som under en 15 minuter lång film pratar 20 olika språk. Satzstellung mit Filmen über den Zweiten Weltkrieg und die Nachkriegszeit gelernt. Also zum Beispiel die Ehe der Maria Braun und der Untergang. Ja, und för vad svedig jiddischen med drinne? Har jag ett loch im Kopf? Bin ich mir schirne? Personligen kan jag inte tänka mig att det är någon som kan 20 språk på samma nivå, alltså nästan modersmålsnivå. Jag kan inte tänka mig att det finns någon som inte blir förvirrad. Gunhild talar 6 olika språk flytande. Och när jag frågar henne om det är svårt att hålla isär dem förklarar hon genom att likna språken med olika växlar i bilen. Och varje växel har sin egen personlighet. Jag har inga accent i de andra språken, men svenskan hörs att jag är tyska. Och det är som en växel i bilen när jag byter språk. För mig är svenska så nära tyskan att min tyska accent kommer igång. När jag hade mina muntliga prov i skolan i Argentina hade jag alla mina lärare runt mig som inte hade hört mig i de andra språk. Så hade jag min tysklärare, min engelsklärare och min spansklärare. Och de kände inte igen mig. Jag var som en annan person. Man är som en kameleon. Man har en annan attityd. Man assimilerar mentaliteten i det momentet. Och därför är jag till exempel nästan gladast när jag pratar italienska. Polyglottens motsats är den enspråkiga monoglotten. Men Gunhild tror inte på oförmågan att lära sig språk, oavsett ålder. Det finns ingen som inte kan lära sig andra språk. Det finns inte. Det finns inte ens när du är mycket, när du är äldre. Men såklart blir är det lättare och det blir bättre ju yngre du är. Och ju mer du har varit utsatt till språket och kulturen.